Amanda Dahl, DN. Jag vet inte om det är SKR eller Socialstyrelsen som ska svara. Ni får bestämma själva. Men jag undrar, med tanke på den stora belastning som är på sjukvården nu, finns det någon analys eller bedömning gjord av hur länge sjukvården kommer vara påverkad efter att den här mest kritiska hanteringen av pandemin är över? Och finns det några planer på hur ett liknande samarbete som det som pågår nu skulle kunna hjälpa till att hantera de konsekvenserna av undanträngning och liknande? Det finns ju ett antal frågor som är väldigt mycket på agendan, och där både då regionerna själva och